Vi svenskar slänger mat motsvarande var tredje matkasse. Och trots att många vet att det är så, så är det få som ändrar sitt beteende. Så nu ska en ny bok lära oss att göra något vettigt av matresterna och spara både pengar och... Får du inga bruna kanter? Om du bara använder halva... Då är det lika fint sen när du tar ut ur kylen nästa gång. Och en 100 sätt att rädda maten. Den handlar om hur vi... Bara för att det står idag. Hur precis det datum som det står på paketet. Mat i Sverige. Det går faktiskt åt mer än 3 gånger landets yta att producera all den mat vi handlar. Och var tredje matkasse slänger vi. Varje år hamnar alltså mat som det gått åt ett helt Sverige att producera i soptunnan. Inte bara slänger mat. Helt i onödan. Stockholm har gjort en undersökning som visar att de har sitt beteende. Annika Triberg menar att det inte behöver vara så svårt att spara både pengar och finns det resurser nog att med lite fantasi få till en hel måltid. Nu ska vi se vad lite salami, en god ost. Undrar jag.